Hej och välkomna! Det var fett länge sedan vi spelade in en video känner jag just nu. Ja, det var skitlänge sedan för vi har så här. Och förlåt för att det inte har kommit upp någon video på länge. Fast det har. Sen redigerar vi just nu. Tillfälligt på Noahs pappas dator. Ja. Och därför har han haft massa jobbgrejer på den. Så vi har inte kunnat redigera så mycket på hans dator. Så att, Det är därför. det är därför. Men i alla fall idag så tänkte vi prova på att göra slime. Och jag vet att det är ute och så. Men vi tänker testa Vi på tänker ett göra det annat ändå. slime. Och alltså alla tror nu att bara, den här med linsvätska och sånt skit. Nej. Vi ska ha Karlssons klister. Och det I alla fall. Okej. Vi kommer använda Karlssons klister. vatten. Och vatten. Alltså det är typ allting. Ja. Och sen ska vår klasskompis hade testat det här och han sa att det var bra förutom att man typ... det luktade äckligt. Så det tänkte ta typ lite Så, body lotion eller något. vi gör slimet först. Och vi Och tänkte sen ta så lite får vi body se om lotion i vi det. blandar i någonting så att det luktar godare. Ja, men då så måste vi bara fixa alla sakerna. Så vi ses då. Sådär, nu har vi fixat alla ingredienser. Det är Vatten. och Karlssons klister som vi visade förut. Bunker. Och bunker. Vi vet inte riktigt hur mycket vatten vi ska ta. Alltså, ja. Och jag tror det är inte så här giftigt eller något. Tror. Noah som gick precis ska hämta vattnet. Eller nej, han ska hämta en annan bunke. En plastbunke istället. Så att, ja. Det är därför vi har en annan bunke än vad vi visar. Sådär, nu är vi Ny tillbaka. plastbunke som inte är så rädd Jag har om. precis berättat det. Att hälla i Vatten. Då häller vi vattnet. Ja. Jäklar. Det går så bra. Det går bra. Ja. Okej, Där. vatten. Jag tror inte de behöver veta hur vattnet ser ut. Vatten! Okej, ja. Jag vet inte hur mycket man ska ha. Jag tror man ska ha rätt mycket. Ni ska följa med mig när jag hämtar lite papper för vi spillde. Så in på toan här. Ja, det räcker. Då blandar vi. Åh jävlar, det är så här. Vi måste ha mer, känns det som. Se, nu sitter det här. Ja, luktar. Alltså det luktar fett mycket lim. Okej, jag luktar. Så där, vi har tillbaka allt vatten och nu är det bara typ slimet. Alltså det är ju ingen slime typ kvar. Ew! Vad är det här för skit? Vår kompis sa det var bra. Okej, nu ska vi ta på det. Vänta, jag får inte upp den. Den fastnar på väggarna. Inget bra tecken. A few moments later. Vi måste känna vad det är. Okej, allesammans. Det här är ett... det fastnar på fingrarna. Eller vad jag vet om slime ska det inte fastna på fingrarna. Okej, hör bara här. Är det så här slime ska vara? I så fall kommentera. Usch! Det typ kom in i min hals. Usch, det här kan inte vara bra att lukta på. Vi jobbar in tvålen långsamt. Alltså nu låter det skitäckligt.
Det är lite kladdigt. Jag vill ta lite mer tvål. Den luktar fortfarande vidrigt. Alltså, Alltså, nej. Inte bra. Nå, jag har tagit så jävla mycket tvål nu. Alltså, jag skämtar. Nå. Nu luktar det jävligt lite lim. Alltså. Jag drar in den! Sådär, vi har sköljt av tvålen och den luktar inte lika äckligt, men den luktar fortfarande skitäckligt. Så att ja. Okej, nu har... Jävlar, vänta. Kolla. Ja, nu har vi i alla fall försökt få det. Luktar... Shit, vad långt upp jag sitter. Känner man att den är inzoomad? Ja. Oj, okej. Vi har försökt att få... det att lukta gott. Det gör inte. Eller det luktar lite mindre. Lite mindre än vad det gjorde innan. Men det här blev lite fail kan man säga. Det var inte alls bra slime. Det här var typ känt för att det skulle vara stretchigt, typ. Alltså att det skulle kunna... Så det är ändå ganska stretchigt, kolla. Eller, jag tycker inte det är stretchigt. Eller jag vet inte vad som är Jo, det stretchigt här eller är inte. stretchigt. Ja, Men den går ju sönder. Ska den gå sönder? Jag tycker den är skit. Vi måste städa nu.